Hej, sitta så här. Jag tänkte jag ska hoppa in lite snabbt bara så där. Jag kommer att tänka på en sak. Du vet, många gånger när vi är ute och träffar människor, då ska vi någonstans också prata med de människorna. Vi ska ju liksom komma till, du vet, det där när vi faktiskt tar kontakt med folk, när vi pratar med dem, när vi känner att vi är själva okej och vi är själva i det vi gör. Och någonting som jag har under åren faktiskt reagerat på, det är hur många gånger vi blir osäkra i det vi säger, i det vi gör. Hur många gånger vi blir, vi nästan speglar oss i den vi talar med. För att vi vet inte riktigt hur vi ska bemöta, hur vi ska kännas vid det den säger, eller hur ska vi själva förklara oss utan att överförklara oss. Och hur talar vi gentemot andra människor i form av allting som finns runt omkring oss, känslor, alla våra rädslor vi har bakom oss, men också hur vi ser på framtiden gentemot vad vi är i samtalet. Och någonting jag har kommit på, någonting som jag har funderat mycket på. Jag är ju själv ganska översocial. Jag älskar att prata med människor. Det är absolut bland det roligaste jag vet. Men jag är samtidigt också väldigt rädd för att träffa nya människor. Och jag har lärt mig den hårda läxan, skulle jag vilja säga, när det gäller att veta hur man går in i ett samtal, hur man bemöter i ett samtal, men också hur man inte faller in i den känslomässiga biten i samtalet. Och tro mig, jag har varit där, så många där ute också har varit och är där. Och jag tror att det bästa sättet är att ha i tanken när man går in i ett samtal med någon är nuet. För att med tanken nuet, då har man liksom ramat in vad man sitter i. Man har ramat in hur man gör. Man har ramat in vart man kommer någonstans. Och där någonstans så tror jag att det är viktigt att komma ihåg att vi har alla ett bagage med oss bakifrån. Och vi har alla en syn på, oftast i alla fall, en syn på vart någonstans till framtiden vi ska. Men med det bagaget vi har, och i det bagaget så finns allt vi har varit med om. Det finns rädslor, det finns ett system i oss som är uppbyggt sedan många år tillbaka, beroendevis på hur gamla vi är, hur mycket vi har varit med om och vad vi har gjort. De rädslorna har byggt ett slags system av beliefs, alltså av tro på så här är det. Och många gånger är de delarna i det vi gör inte riktigt det som händer. Det är inte riktigt så det ser ut, utan det är någon slags verklighet vi har byggt runt oss för att vi har rädslor. Och rädslor har alla människor, oavsett vi vill eller inte. Och går vi då in i ett samtal, i en konversation, på ett möte eller på en träff eller på en familjeträff eller vad som helst, då behöver vi ju befinna oss i nuet. Nu, här och nu. Och då måste vi också komma ihåg att det häret och nuet är ju inte samma för dig som det är för mig. Så den vi talar till, den har ju ett här och nu på ett helt annat sätt. För den har ju också ett bagage bakom sig som den till viss del tar med sig in i det här samtalet. Och alla kan vi olika, alla vet vi olika, alla känner vi olika. Och vi ser på saker olika. Och det gör ju att häret och nuet behöver ju vara ett här och nu av en nollställande, kan man säga. En frågeställning som vi bär med oss av: vad gör den här personen? Hur gör den här personen?
personen? När gör den här personen? Om vi till exempel tänker oss om den här personen kommer hem till sin fru eller till sin man eller sin respektive helt enkelt. Vad talar den om då? Om den går ut på lunch med sina arbetskamrater, vad talar man om då? Allting vi gör och vi hör och vi ser, det samlar sig här bakom. Det kanske inte är så att vi precis just på den här sekunden kommer ihåg vad som hände där för 10 år sedan. Men allting runt omkring oss, lukter, seende, hörande, det är sånt som påminner oss om saker som händer. Det är sånt som får det vi har här bakom i huvudet, som vi har samlat på oss ända sedan vi föddes. Det är sånt som när som helst kan komma fram, som du när som helst kan bli påminn om. När du känner en lukt, när du ser någonting, när du hör någonting, eller när det är någonting som påminner dig om någonting. Det gör att vi behöver använda våran intuition för att kunna bemöta, för att kunna ta emot och för att kunna veta hur vi ska ta konversationen. Och att alltid gå in i en konversation med ett rent sinne av att det här vill jag, det här tycker jag, det här känner jag. Men att göra det på neutral mark där vi inte har en aggression, där vi inte har en överpositivitet. Vi ska självklart vara positiva, men överpositiviteten kan också mottas på fel sätt. Så vi ska självklart ha en positivitet, men vi ska ha den på en lite mer neutral mark till vi har pejlat av läget. Och pejla av läget gör vi mer än vår intuition. Där måste vi komma ihåg att går vi in i nuet, då kan vi också tala för oss själva på ett helt annat sätt. Där kan vi också se oss själva på ett helt annat sätt. Och är vi då så öppna i vår intuition så att vi kan faktiskt tala i vårt eget hjärta. Och där att vi befinner oss i vårt eget hjärta. Då har vi också en mer ärlighet mot oss själva. Vilket gör att vi kan gå in i konversationen på ett mer ärligt och neutralt sätt. Också viktigt att komma ihåg här att konversationen behöver inte alltid sluta med att man har rätt. Utan en konversation är ju faktiskt bäst när den slutar med att vi har utbytt någonting med varandra. Att vi har utbytt en kärlek till det vi talar om, men också ett nylärande i det vi gör, det vi hör och det vi säger. Så gå ut där, träffa folk, var social. Och var det på ditt vis, på det sättet du känner rätt för dig. Men gå in i det i nuet med neutralitet där du är villig att lära dig. Men också villig att ge någonting tillbaka. Då kommer du få ut mest av det. Och du kan också hitta nya dörrar som öppnas till nya opportunities. Alltså nya situationer som kan ge dig vad du vill och behöver och känner. Så kom ihåg att vi alla är olika och det är absolut bästa sättet att lära sig. Försök ska du säga.